Var med i kampen om att sätta Europas växt- och djurliv på kartan. Fredagen den 29 och lördagen den 30 september kan du ansluta dig till människor över hela kontinenten och fotografera ditt lokala växt- och djurliv. Genom att ladda upp dina bilder av växter, djur, fåglar och insekter i ditt närområde kan du stödja lokalt naturskyddsarbete och internationell forskning. Följ oss på sociala medier för mer information.